Godmorgon internet! Det är en jättekonstig historia som flyger runt nu om en 18-åring i USA som har blivit anklagad av Apple för att snatta i deras butiker. Det finns en del olika förvecklingar i det här men kontentan kan man säga att han hävdar att Apple har använt ansiktsigenkänning för att sätta dit honom. Alltså att det skulle finnas ansiktsigenkänningsutrustning i Apples butiker som eh, inte bara då övervakar vad som händer där utan också identifierar de som handlar i butiken. Och det här är någonting som Apple våldsamt tillbakavisar och säger, och så här är det inte alls. Det finns ett par aspekter i detta som jag tycker är lite intressant. Det ena är att ända sedan Apple introducerade Face ID i sina telefoner så har det liksom funnits en underliggande nästan konspirationsteori om att Apple ska använda det här till andra saker. Och Där de flesta andra plattformsföretagen som Facebook och Google och så vidare är öppna med att de återanvänder data och, och ähm, äh, använder det internt i sin organisation för att försöka förbättra tjänster och allt vad de nu kallar det för. Så är ju Face, eller Apple jättetydliga med att ditt face-id är ditt, det lämnar aldrig din telefon, det sker ingen verifiering över i molnet, det finns inte ens backupper och så vidare. Så att det känns lite grann som att hur mycket man än försöker hålla emot här så, så uppstår ju ändå de här konspirationsteorierna. Det andra är att så som det funkar i det amerikanska rättssystemet, men när du lämnar in en stämning så är det väldigt lätt för vem som helst att, <coughs> att etablera en historia. Som nu den här 18-åringen. Han, han har dessutom begärt en miljard dollar var det väl, ska vi säga här så jag inte ljuger. Ja. Herregud, en miljard dollar i skadestånd. Eh, och, och det gör ju att det här blir ju, det, det blir ju en stor story. Och jag har väl tittat på, jag tror det är 30-tal artiklar nu om den, här, om den här storyn och i ganska många av dem så är rubriken att, att Apple använder ansiktsigenkänning i butikerna. Inte att de är anklagade av en 18-åring för att göra det, utan någon som helst bevisföring än så länge och definitivt utan att någon, någon, någon domstol liksom har fastslått att det är på det viset. Utan bara genom det faktum att han har lämnat in den här stämningen, så blir det en sanning att Apple använder ansiktsigenkänning i butikerna. Och det är stökigt och besvärligt. Så konspirationsteorier i allmänhet, mediehanteringen av det i synnerhet. Men det tredje som vi måste prata om, det är ju naturligtvis det här med ansiktsigenkänning. Och jag är lite besvärad över hur besvärade vi är av det här. Det är fullständigt självklart att detta är ett jättekraftfullt verktyg som framförallt i händerna på en regim kan bli illa. Jag är, eftersom staten har det våldsmonopolet som, som staten har och eftersom staten, tycker jag vi ser idag, är utsatt för Mm. Ja, men så så det är som jag brukar säga. Vill vi hellre att Mark Zuckerberg eller Donald Trump kontrollerar Facebook? Ja men det är väl klart att vi hellre vill att, att Zuckerberg kontrollerar Facebook. I synnerhet i ljuset av nyligen att Dorsey, Twitterchefen, tydligen var inkallad till Trump och fick förklara varför Trump hade förlorat så många följare på Twitter på sista tiden. Ja men ni är med. Vi vill inte att, att den politiska makten ska ha den här oinskränkta makten över tekniken. Och, Ja där, där tycker jag då liksom att här får vi verkligen se till att balansera det här med statens möjligheter att använda teknik som, som ansiktsigenkänning. Eftersom du kan liksom, ja du kan inte fly det kombinerat med statens våldsmonopol. Anyway, Däremot när det gäller företag så tycker jag att vi får inte ha för bråttom här nu att försöka lagstifta och reglera och kontrollera. För att vi vet alldeles för lite om vilka positiva effekter vi kan komma att se av det här. Alltså vad kan, vi, vad kan vi mer använda ansiktsigenkänningen till när det gäller saker som att detektera sjukdomar eller att att, eh, att använda ansiktsigenkänning och sentimentanalys och så vidare ut i ett klassrum och försöka se vilka elever som tappar intresset när så att vi kan sätta in särskilt stöd till dem och anpassa utbildningen efter var och en så Alltså det finns så mycket potential i ansiktsigenkänning så vi måste vara försiktiga här nu så att vi inte jag vet att det aldrig har hänt att man har kastat ut babyn med badvattnet men ni förstår uttrycket. När det gäller ansiktsigenkänning och företag så måste vi vara försiktiga så att vi inte kastar ut babyn med badvattnet. För mycket reglering, för snabbt är dåligt. Vi måste förstå teknikens potential först. Däremot så ska vi naturligtvis slå ner hårt på missbruken. Um, um. Ja men det var väl det ungefär. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Jag vill passa på tips om att jag har börjat dela lite stories. Så att på min Instagram, på eh, jardenberg på Instagram, så dyker det upp lite stories. Och samma stories dyker också upp på En sak idag-sidan. Så att det är väldigt korta 15 sekunder snuttar om saker som jag tycker är, är spännande och intressant nu. Väldigt nyhetsinriktat. Eh, men det kommer nya en sak idag imorgon.